Vad är det yttersta syftet till att vi och levande ting existerar? När jag pratade om teorin bakom tidlös utbildning nämnde jag att koncept som syfte och mål måste vara orienterade kring tidlösa och ständigt närvarande funktioner istället för höjdpunktssyften eller slutmål. Och jag nämnde att teorin kring dessa syften var ömsesidigt upprätthållande, att orsaka upplevelser, att ta emot och uppskatta de två föregående och att undervisa och vidarebefordra kunskap om detta. Jag vill prata lite mer djupgående om detta. De två första syftena är de mest universella och gäller allt som existerar. Vad som kan kallas det yttersta syftet eller högsta meningen. De två andra gäller främst varelser med högre medvetande, såsom människan och hennes kultur. Jag kommer därför här främst prata om de första två punkterna. Syfte antyder på en betydelse, en mening med vår existens. När det gäller frågor om syfte och mening måste vi börja med konkreta aspekter, med fakta och inte värderingar. Vad som är en fråga om värdering är inte vårt syfte i sig, men istället vad som hjälper oss finna vårt syfte. Konkret måste vi titta på människan funktionellt, precis som andra arter i vårt ekosystem. Vi måste även skilja på mänsklighetens syfte och individens syfte. Syftet eller funktionen hos träd till exempel är att etablera och upprätthålla biosfären. Att producera syre som gör att andra arter kan existera. Träd förser även människor med material att bygga hus med och så vidare. Bakterier och mitokondrier inuti människan hjälper människan att existera och fungera som en levande organisk varelse. Människan är visserligen en mer komplex existens än träd eller en bakterie, men principen måste vara densamma. Om något har ett syfte, då måste allting ha ett syfte. Ett av människans syften är att ge träd, bakterier och andra arter något att existera för. Allt som existerar är delaktiga i ömsesidigt upprätthållande av varandras existens. Allting är anslutet. Därmed måste även syftet hos allting vara anslutet. Eftersom människan är den enda varelse vi hittills känner till som ens har förmågan att fundera över sitt eget och allt annat syfte och funktion, är det rimligt att anta att människans djupaste önskan skulle kunna ge oss en ledtråd till vad alltings syfte är. Om någonting existerar för att utföra ett särskilt syfte, en funktion, då måste denna existens någonstans ha en primär drift eller benägenhet som vill röra varelsen i dess existentiellt korrekta och funktionella riktning. Eftersom människan är betydligt mer komplex och variationsrik inom sin egen art än någon annan art vi känner till, är sökandet efter denna gemensamma existensdrift inte så enkel som det först kan verka. Människor är inte tillfredsställda med enbart överlevnad, fysisk komfort eller ömsesidig samlevnad som ger magbakterier eller cellernas mitokondrier ett existensberättigande. Samtidigt försöker inte varje människa att filosofiskt lösa frågan med en mening med livet. Förmågan att kunna analysera och ifrågasätta djupsinnigt är inte hela mänsklighetens syfte. Det är snarare syftet hos särskilda individer. En människa kan därmed inte ha mindre än åtminstone 3 syften. Ett syfte som överensstämmer med allt annat levande. Ett syfte som överensstämmer med hela mänsklighetens syfte. Samt ett syfte som överensstämmer med sin individuella funktion i mänsklighetens organism. Till det här kan förmodligen läggas till ännu fler syften. Men dessa 3 är de mest väsentliga. Vi kan säga att det individuella syftet står i mänsklighetens tjänst. Det mänskliga syftet står i livets tjänst. Och livet eller existensens syfte som helhet står i något okänts tjänst. Individen är ämnad att hjälpa arten. Arten är ämnad att hjälpa allt liv, stödja ekosystemet. Och allt liv är ämnad att hjälpa något vi inte vet om. Den gemensamma nämnaren i dessa syften eller funktioner är att hjälpa eller stödja något annat, ömsesidigt upprätthållande. Ytterligare en sak måste etableras här, baserat på vad vi har analyserat kring cykler och verklighetens tidlösa konfigurering, nämligen att ett sant syfte eller funktion också måste vara tidlös. Ett syfte eller en funktion kan inte ha ett slutgiltigt mål eller höjdpunktssyfte i evigheten. Ett syfte eller funktion, varje riktig betydelse och värde, måste finnas i ögonblicket då engagemanget görs, samt att det kommer göras igen. Av dessa 3 syften är det mest väsentliga och praktiska syftet som tillhör individen själv och vad individen kan göra för arten.
Syftet som tillhör den mänskliga arten som helhet är inget som individen har någon kontroll över, bortom ett visst inflytande. Vad mänskligheten är ämnad för kommer ske oavsett vad individen tycker eller tänker om det. Syftet som tillhör all existens är en filosofisk fråga som är nästan omöjlig att svara på. Och på grund av det är det lika bra att vi börjar där. Syftet med all existens kan reduceras till ett fåtal alternativ med hjälp av vår kunskapsteori. Det vill säga med vårt verktyg AÖXÖ. Det första är att syftet med all existens inte har något slutmål, men sker just nu och alltid. Det andra är att syftet med all existens stödjer och står i någotings tjänst. Detta något som behöver och upprätthålls av all existens är antingen existensen själv eller något okänt. Om det är det första, då kan syftet med all existens bara vara att existera. Om det är det senare kan detta okända inte vara existens som vi förstår det. Och på grund av det kan vi aldrig förstå detta okända. Det är här människan tillämpar ett transcendentalt koncept som kallas Gud eller skaparen. Vilket kan vara ett giltigt koncept. Men bara för att det kan vara ett giltigt koncept betyder inte det att varje gång begreppen dras upp av någon med sin egen idé om ordens betydelse att de är giltiga koncept. Det svåraste att begripa med konceptet skapare bakom all existens är att denna skapare själv inte kan vara existens. Inte ens själslig existens. Om orsaken bakom all existens själv hade existens, då skulle denna skapare själv behöva en orsak. Hela grejen med en skapare, en orsak bakom all existens, är att den inte har några attribut alls förutom att orsaka existens. Och eftersom dess själva natur är att producera existens, måste existens alltid produceras. Det fanns ingen tid då existens inte producerades. För om det fanns en sådan tid, då skulle skaparen inte vara evig. Om skaparen inte är evig måste den återigen ha en orsak. På grund av detta blir skaparen något som vårt sökande sinne aldrig kan veta. Vad vi har av Gud är bara resultatet, inte Gud själv. Därför, på grund av gudsbegreppets breda användning och tolkning, föredrar jag att kalla orsaken bakom all existens för det okända, eller alternativt associera den med konfigureringen själv. Men låt oss leka med tanken att denna orsak, denna generator bakom all existens, ändå hade en avsikt eller syfte. Vad skulle denna avsikt och syfte i så fall vara? Avsikten måste vara evig och oföränderlig och överensstämma med dess enda attribut, att orsaka existens. Avsikten kan därmed bara vara att orsaka existens, eftersom detta på något sätt är gott för skaparen. Vad är det som kan göra existens till något gott för skaparen? Svaret kan bara vara en sak, baserat på vad vi tidigare etablerat om ömsesidigt upprätthållande. Nämligen att existens som orsakas tillfredsställer skaparen, eftersom detta innebär att skaparen stödjer och hjälper något att existera. Syftet bakom allt, och vad som även ger tidlös tillfredsställelse, är att stödja och hjälpa något genom sin egen blotta existens. Ömsesidigt underhåll. Låt oss nu fundera lite över syftet med mänskligheten. Det vill säga hur mänskligheten bidrar till ömsesidigt underhåll och stöd till sin omgivning. Det intressanta med människan är att, till skillnad från alla andra arter, så framstår människan nästan som en främling i ekosystemet. Människan besitter en sådan kraft jämfört med andra arter att hon lika mycket kan förstöra ekosystemet som hon kan stödja det. Men människan är inte en främling i ekosystemet och hon kan aldrig vara det. Människan uppkom i ekosystemet och om ekosystemet ryker så är även människan färdig. Jag sa tidigare att människans djupaste önskan kan ge oss en ledtråd till vad både mänsklighetens och alltings syfte är. Om vi uppmärksammar vad vi har kommit fram till hittills när det gäller alltings syfte, då bör även mänsklighetens syfte vara till ömsesidigt underhåll och existens. För att kunna bekräfta detta bör vi därmed analysera huruvida människans djupaste önskan överensstämmer med ett sådant syfte. Människor agerar själviskt och destruktivt, inte bara mot andra arter men även mot varandra och sig själva. Folk ger ofta motvilligt stöd och underhåll till andra och saboterar sin egen och andras existens. Men vad människor gör och vad människor önskar är sällan samma sak. Människor kan agera utefter omständigheters påtryckningar, kulturens hypnos eller utefter säregna inneboende drifter. Inre påtryckningar för ett individuellt syfte begränsat från arten som helhet. Om vi vill veta vad människans djupaste önskning och gemensamma begär är,
kan vi inte utgå ut efter vad hon gör. Människan har en tendens att känna sig onöjd. Vi känner lätt en känsla av brist. Precis som allt annat måste denna bristkänsla känna en funktion. Och vi kan gissa att dess funktion är att ge människor en ständig törst som de vill fylla med existens. Med en upplevelse av att leva. Det är inte främst meningen med livet vi söker, men upplevelse av att vara levande. Om existens, det vill säga ren upplevelsekänsla, är vårt syfte att ge och ta emot, då är det nödvändigt att huvuddriften som mobiliserar oss är en känsla av brist. Ett levande ting kan inte uppskatta upplevelser om tinget inte samtidigt har en hunger efter upplevelse. En tomhet som kan fyllas, likt ett kärl som kan ta emot vatten. Vi vill ha eftersom vi är skapade till att vilja ha. Detta förklarar även varför människor gör allt de gör, varför de är själviska och destruktiva. Hur skulle människor kunna vara annorlunda om de mest av allt vill ha? Men vilja till existens kan inte vara mänsklighetens enda syfte. Vi har redan etablerat att alla syften är anslutna och att en viktig aspekt av alltings syfte är ömsesidigt stödjande. Därmed måste vi också spekulera att människans inre tomhet även existerar för att mobilisera henne till ömsesidigt stödjande. När vi tänker efter måste vi även nå slutsatsen att det är precis ömsesidigt stöd som är det avsedda syftet med människans känsla av brist. Eftersom själviskhet och destruktivitet avviker från alltings syfte. Och att en riktigt tillfredsställande känsla av att existera därmed bara kan nås genom medvetet stödjande och ömsesidigt underhåll. Här bör vi även ställa frågan om hur människan kan stödja det okända eller skaparen. Om vi nu skulle säga att skaparen har en medveten intelligens. Hur kan något så litet som en existerande varelse stödja eller ge tillbaka till en allsmäktig skapare? Det finns bara ett svar till den här hypotetiska frågan. Och det är att en medveten varelse kan ge tillbaka genom att ta emot, uppskatta det den upplever. Eftersom det den upplever, oavsett vad, är resultatet av en allsmäktig orsak. De av er som tror på en allsmäktig medveten skapare, det här är något för er att tänka på. Frågan vad är meningen med mitt liv är egentligen inget annat än frågan vad är det jag egentligen vill och hur kan jag nå dit? Själviskhet och destruktivitet är därmed resultatet av att människor varken begriper sitt syfte, vad de själva egentligen vill och behöver, eller hur det kan uppnås. Vad kan vara orsaken till detta misstag? Om själviskhet och destruktivitet inte är människans syfte, om det inte ens ger henne tillfredsställelse eller en rik upplevelsekänsla, då måste hennes nuvarande tillstånd bero på något allvarligt fel. Vi måste finna orsaken till detta fel och vad dess natur är. Är det ett fel som härrör från människans egen natur eller är det ett inflytande som kommit utifrån? Är det en synd som gör människan själv ansvarig eller är det en sjukdom hon själv inte kan rå för? Orsaken finner vi förmodligen i en kombination av båda. Om vi tar väsentlig utbildning som botemedlet, nämligen kunskap och exakt sådan, då måste sjukdomen vara okunskap och bedrägeri, förledande misstag och felaktigheter. Samtidigt har vi etablerat att människor inte har någon frihet, att allting händer enligt orsak och verkan. Och att människans nuvarande tillstånd därmed är ett resultat av verklighetens lagar. Det är som Gud genom Jesaja säger: jag ger ljus och skapar mörker, jag bringar lycka och skapar ofärd. Jag, Herren, gör allt detta. Som orsak och verkan, konfigureringen, har orsakat detta tillstånd. Om allting enbart händer, är väsentlig utbildning eller exakt kunskap ens en realistisk lösning? Om människor kan frigöra sig från lagen om orsak och verkan, om än så till en liten grad, då kan de bli ansvariga för sina handlingar och sin diskriminering av kunskap. Och eftersom förmåga till frigörelse redan beror på tillgång till rätt kunskap, måste väsentlig utbildning ligga i händerna på de som är till en eller annan grad fria. Tekniskt sett är synd något som bara en frigjord människa har att tampas med. För människor som lever med okunnighet under lagen om orsak och verkan kan ett koncept som synd inte existera. Ordet synd i det grekiska språket, som evangelierna skrevs med, betyder missa målet. Ett uttryck lånat från bågskytte som indikerar människans avväg från sitt riktiga mål. För att förhindra missförståelse och felaktiga tolkningar av begreppet synd tänker jag därför hädanefter använda frasen missa målet eller orden hinder och förlust istället.
Om människans syfte och tillfredsställelse ligger i upplevelsen av att leva genom ömsesidigt stödjande, då är praktik och förståelse om detta till fördel. Om däremot praktik och förståelse människor lever utefter inte stämmer överens med detta tidlösa syfte och tillfredsställelse, då är deras handlingar och kunskap en förlust och ett hinder, både för dem själva och för andra. Men en människa fast i lagen om orsak och verkan har inget val. Deras förlust beror på att någon som var fri tappade bollen, missade målet i sin möjlighet att skapa en väsentlig kultur som stöder rätt och exakt kunskap för att bli fri och fullfölja artens syfte. Har det någonsin existerat någon som varit fri? Någon som begripit vad det hela handlar om? I vår historia har vi många berättelser om individer som kom med altruistiska budskap om acceptans, kärlek och broderlig samlevnad. Individer som av någon anledning kände att de hade ett uppdrag och en plikt att undervisa människor och olika folkgrupper hur de kan förverkliga sig själva och fullfölja sitt syfte. Zoroaster, Lao Tzu, Buddha, Jesus, Muhammed, Dalai Lama och så vidare är bara några av namnen på människor som hade en förmåga att påverka människor och kulturer. Och vi har all anledning att tro att individer som dessa var till någon grad mer frigjorda än massorna. Det är med sådana individer samt de bortglömda människor de lyckades hjälpa till frihet som vi kan börja prata om dygd och synd. Det vill säga orsaken till den fördel eller förlust vi lämnats med idag. Jag uppmärksammade tidigare att rätt kunskap var nödvändig för att bli fri. Men det är viktigt att förstå att riktig kunskap, förståelse, främst inte når människor i form av information. Om förståelse enbart berodde på information skulle vi verkligen vara fast i lagen om orsak och verkan, inklusive historiens budbärare. Förståelse kommer främst genom erfarenhet och särskilda upplevelser, vilket kan innebära information men också friktionen mellan natur, kultur och olyckshändelser. Om människans syfte är ömsesidigt stödjande, då måste människor någonstans, om de är riktigt ärliga mot sig själva, känna av detta djupt inuti. Kultur är avsett som ett stöd, ett språk, ett verktyg för att kunna hålla människor på rätt väg. Det sker alltid att några människor här och där frigör sig från alla andra influenser än den grundläggande djupt inuti. De blir frigjorda individer men kan inte hjälpa majoriteten människor eftersom de saknar verktyg. De saknar ett språk. Deras frigjordhet är baserad på en intuition utan ord eller exakt språk att definiera. Och utan språk är det svårt att stabilisera intuitiv förståelse så den består. Vilket gör att andra inflytanden eller omständigheter snart kan gripa tag om en delvis frigjord människa och göra henne till slav igen. På grund av detta framstår det som mänskligheten är värre än vad den är. Men om vi tittar på enkla naturfolk så finner vi väldigt lite konflikter och girighet. Enkla folkstammar som lever nära naturen är mera ärliga och begriper lättare vad som är väsentligt. Men deras brist på kultur, deras brist på ett tydligt språk gör att risken för fel influenser alltid är närvarande. Naturfolk är mer fria, men inte fullt så fria som de skulle kunna vara. Och andra kulturers inflytanden och erövringar är alltid en fara för mindre folkgrupper. Utan en styrka i form av maximal frigjordhet, det vill säga förståelse, samt ett vapen i form av ett tydligt och exakt språk att förmedla detta med, kan enkla naturfolk aldrig representera ett perfekt ideal. Enkla naturfolk är inte heller helt fria från kulturell hjärntvätt, vilket fenomen som till exempel människooffer, kannibalism, inhumant förkastande av handikappade och så vidare visat. Kultur, eller som jag kallar det, tidlös utbildning, är nödvändig för sann frihet och existens. Problemet med kultur sker när människor som utövar verktyget missar målet. Att bara påpeka att ömsesidigt stödjande, acceptans, kärlek, altruism och så vidare är målet är inte heller effektivt. Målet är inte bara att definiera målet, men att kunna definiera hur och varför. Människor kan aldrig nå ett sådant tillstånd om de inte begriper hur de kan nå det och varför detta skulle vara till fördel för dem. Ännu sämre blir det om budbäraren inte bara misslyckas med att förmedla hur och varför, men dessutom förmedlar målet genom dess motsats, hot och aggressioner, våld och tvång. Målet kan aldrig separeras från tillvägagångssättet eftersom målet aldrig kan vara lokaliserat till en enda tidpunkt i evigheten. Väsentliga mål är aldrig slut- eller höjdpunktssyften, men istället medvetenheten om evighetens mållöshet.
där varje syfte och mening bara kan finnas i den kontinuerliga processen, i det som är just nu. Därför är det bättre att prata om tillstånd och tillvägagångssätt än mål. Ditt mål är inte att få andra att ömsesidigt stötta och upprätthålla. Ditt mål och syfte är att själv praktisera detta och på så vis, genom denna självaste praktik, manifestera idealet. Det är här vi når ämnet kring vårt individuella syfte. Vilken typ av ömsesidigt underhåll och stödjande som bäst lämpar sig för dig som individ. Det är ett misstag och rätt orealistiskt att tro eller förvänta sig att alla människor ska hjälpa till och stödja på samma sätt. Förväntningar och ideal kring sådana idéer har bara ökat människors lidande och självförakt. Normer och allmänna värderingar orsakar alltid lidande och självklander för de som inte har det naturliga anlaget eller drifterna till att leva upp till den rådande standarden. Begreppet ömsesidigt upprätthållande betyder inte nödvändigtvis vad människor tror det betyder, och det kan aldrig begränsas till en enda konkret sak eller mönster. Människan är ingen bakterie, ingen insekt eller enbart ett däggdjur. Människan var aldrig ämnad för ensidiga mönster, naturrytmer eller förutsägbarhet. Det är inte värdigt en människa att ämna vara en arbetsmyra med ett förutsägbart mönster, trots att det är så samhället gärna vill ha sina medborgare. Återupprepning är för en människa att falla från sin unika position i existensen och bli en förenklad och fördummad varelse. Återupprepning kräver inte intelligens, och det är intelligens som gör att människan skiljer sig från djur. Människan är mer varierad än djurarter. Varje människa har ett behov av att besitta en plats i existensen, särskilt i gruppen. Alla kategorier har sina behov. Alla kategorier behöver sin speciella näring. När vi pratar om individuella syften, kategorier eller livskallelse är det nödvändigt att försöka tydliggöra varietetens natur i människan. Det är frestande att säga att varje människa är unik, att varieteten är oändlig, vilket inte är helt felaktigt. Men samtidigt måste människans manifestationer också följa lagar som allt annat. Den till synes oändliga variationen hos människor består till stor del på den oändliga varieteten av erfarenheter, kulturella nymodigheter och omständigheter människor kan befinna sig i. Men bortom allt detta finner vi karaktäristiska särdrag bland människor som återkommer generation efter generation, i folkslag efter folkslag, i kultur efter kultur, oavsett tid och plats. Dessa återkommande särdrag kan kallas för arketyper. Professorn, medicinmannen, bonden, komikern, slampan, helgonet och banditen är bara några sådana arketyper. Dessa återkommande kategorier, dessa naturliga klyschor, måste härröra från något annat än enbart erfarenheter eller kulturers hypnos. Dessa återkommande kategorier uppstår enligt lag eftersom de tjänar ett syfte i mänsklighetens organism och ömsesidigt upprätthållande. Problemet är att smeknamnen för dessa särdrag eller arketyper ofta gör oss blinda inför särdragets riktiga natur och syfte. Det är sådana särdrag och arketyper jag syftar på när jag pratar om en människas energimönster eller inneboende natur som är den dolda orsaken bakom kultur. Bortom att känna till vår riktiga natur som observerande osynlighet samt vår tendens att imitera vår kultur är kunskapen om människors energimönster och dessas orsaker och syften den mest väsentliga kunskap vi behöver för ett förnuftigt samhälle. Att upptäcka vårt sanna individuella syfte ger oss riktig, djupsinnig, intim glädje istället för tristess, avundsjuka, självförakt, habegär och depression. Den ger oss denna glädje och känsla av mening även när vi tålmodigt måste genomlida smärtsamma bördor. När en människas samhällsposition eller vardagstjänst inte motsvarar dennes funktion, då tänker personen bara på mer och mer den vill ha för att nå sin känsla av att existera. Mekanismen för den destruktiva egoistiska kraften är otillfredsställelse och självklander från att inte leva upp till omgivningens krav, eftersom omgivningen kräver något som inte överensstämmer med individens energimönster. Och naturligtvis blir subjektet ofta desperat, manipulerande, grym, hänsynslös, omedgörlig och så vidare om subjektet inte tar livet av sig själv i depression. Att inte finna det väsentliga syftet hos vårt eget energimönster är utan tvekan det största samhällsproblemet. Det är grunden för alla andra samhällsproblem.